Ja, Herman Lindqvist är här tillsammans med sin hustru Lilian Lindqvist, och det handlar förstås om Polen och Sverige, deras båda hemländer, men också om er kärlek, måste man också säga. Det är en sån underbar historia. Lilian, välkommen hit. Du är här första gången i programmet. Yep. Ja, jag börjar med dig. Vad föll du för när det gäller Herman? Oh, jag har alltid älskat Herman. Långt innan vi träffades, men han var min idol. Så jag hade hans bild på kylskåpsdörren. Och varför var du så förälskad? Ja, för jag älskade historia alltid. Och det är tack vare Herman som jag lärde mig mycket om svensk historia. Jag försökte läsa andra böcker, men de var så tråkiga så jag lärde mig ingenting. Och hur kom det sig att ni träffades? Ska du berätta? Jag lyssnade att hon gjorde också historiska teater. Jag jobbade som lärare. I skolan. Alltså. Ja. Hela klassen var med. Det var lite spexartat med svensk historia. Ja. Och hon hade bjudit in folk förut. Och sen den här gången så bjöd hon in mig plötsligt en dag att se på hennes pjäs Stockholms blodbad. Får jag bara stoppa, var det en liten luring där att du skulle få in Herman för att du skulle få träffa honom? Nej, verkligen inte. Nej, det var inte, utan det var jag verkligen. Tänkte aldrig på Herman i de banor, aldrig i livet. Han var på piedestal, han var som en gud på Olympen. Det var någon annan som föreslog också att du skulle bjuda in mig. Det var faktiskt innan dess mötte jag Christopher Regan. Och det var en mormor i klassen som föreslog att bjuda honom, för då hade vi en pjäs om Gustav III. Ja. Och sen var hela skolan förväntansfull. Vem ska jag bjuda nu då? Då kände jag pressen på mig. Och Herman var ju min idol, så jag tänkte, nej, vågar jag bjuda Herman? Men så gjorde jag det. Ja, men jag hade inga baktankar. Jag blev så imponerad, för att hon hade skrivit texten, regisserat, gjort sceneriet. Hela klassen var med. En stor del av klassen är från Pakistan och Etiopien. Alla var med i Sveriges historia. Och hela klassrummet var gjort i en medeltida katedral med fönster. Det var otroligt fint. Så att jag kom, jag såg och jag stannade kvar. Det blev kvar väldigt länge. Ja, men efter det så ni bara såg varandra och kände att... Ja, du kan berätta för mig. Vad såg du då när du såg det? Så var det också sen. Så, ja. Det blev så. Och sen var det så att du blev kär direkt, eller? Ja, visst. Och så enkelt, Herman. Och sen hamnade vi i Polen därför att mitt liv i Frankrike var i upplösning. Och jag har alltid bott i intressanta länder, men aldrig i Polen. Jag hade bott i Tjeckoslovakien en gång. Och jag ville inte flytta till Sverige, det var så ospännande. Och då frågade Lilian, kan man bo i Polen? Mm. Och hon hade bott i Sverige i 30 år. Så 35. Så hon tyckte det var lite osäkert. Nej, men då hade jag inte insett att Polen har utvecklats så mycket. Så jag trodde inte att det skulle vara gott nog åt Herman, tyckte jag. Men... Vad var det för Polen du lämnade 35 år tidigare? Ja, nej, men det var kommunistisk Polen och det enda Polen jag kände till. Så för mig var det fint och så, men det var annorlunda. Det var grått och kommunistiskt och inte så spännande kanske för en världsvan resenär som Herman som har sett 120 länder. Så jag tänkte, herregud, sen ska han klaga och så. Och vad ska jag göra då? Han klagade inte en enda gång. Han är jättenöjd. Du älskar ju att nya språk och nya länder. Det är det elfte land jag bor i. Ja, det är det elfte. Men Polen har utvecklats också. Jag tycker om att gå in helt främmande språk, främmande seder och bruk och skick och fason och vad man äter och gör. Det var fascinerande. Vad är spännande med Lilian då? Du gläder lite förbi. Ja, hennes glädje och entusiasm och engagemang. Och hon lagar väldigt god mat. Hon är väldigt varm och sensuell på det. Och sen har vi totalt samma intressen. Ja, historia är fortfarande det ni brinner för. Men du är också väldigt engagerad, Lilian, i vad som händer i Polen idag. Det är jag. Det är jag och verkligen. Den bild vi har av Polen är ju en väldigt, vad ska man säga, snabb utveckling nu. Som många tycker... oroväckande utveckling. Ja, det måste jag hålla med om. När vi kom till Polen så kom vi till ett helt annat Polen med som beskrevs som andra guldålder och allting av alla av The Economist och sådär. Så,
Och presidenten hette Komorowski, precis som jag heter. Och han var liberal, han var väldigt europeisk av sig. Och sen fick vi, efter bara ett år, så fick vi en annan regering som var bakåtsträvande, högerpopulistisk. Och de vann andra omgången, så nu sitter de kvar 4 år till. Och de blundar för att fascismen håller på att växa fram i Polen. Mm. Och ni har ju varit på löpsedlarna, Liliana och Herman. Ska ni berätta vad som händer? För ni är ute och demonstrerar ibland. Ja. Jag kan börja, så kan du fortsätta. Jo, det var så här att vi försöker demonstrera. Dels är vi med i Pride-parader och alla antifascistiska demonstrationer och protester. Mm. Dels är vi också med i olika patriotiska begivenheter. Vi missar aldrig någon, för jag upplever mig som patriot. Och det är därför jag hatar nazismen så mycket. Det låter för en svensk kanske kan det låta motsägelsefullt. Men för mig är det helt logiskt. För de drar Polens namn i smutsen, enligt mig. De gör så att förut skrev man bara fint om Polen, om Wałęsa, om Polen och om Marie Curie och alla våra hjältar. Och plötsligt är det enda som man skriver om att vi har så många nazister. Och det blir jag så ledsen för och så arg. Jag blir så arg på nazisterna för det. Så nu var det på självständighetsdagen i Polen, den 11 november, anordnade de alltid en självständighetsmarsch. Mm. Problemet är att det är nazisterna som anordnar det. Och det som är farligt är att folk vänjer sig vid dem. De reagerar inte längre, utan de går med dem för det enda marsch som finns. Det finns andra, det finns antifascistisk marsch, men då är det mera med regnbågsfärger och så. Men om man vill fira Polen och vill gå med polska flaggan, det är enda alternativ. Det är just den här nazistmarschen. Mm. Och de flesta som går i marschen är faktiskt inga nazister, utan de är nog naiva nog att gå under med nazistflagg. Fast de går med polska flaggor, men det är ändå nazister som organiserar det. Så vi gick dit. Mm. Vi har aldrig sett den här marschen, men vi tänkte att vi måste se om det är polska tv som är regeringsstyrda som en riktig propagandamaskin. Om det är de som säger sanningen att det är polska patrioter och det är barnfamiljer och det är fint och så. Eller är det västmedia som säger sanningen att det är nazistmarsch? Och det var både och. Ja. men berätta, du ilsknade till. Jag ilsknade till många gånger. Hon alltid på det. Springer fram och skriker ner med fascismen. Ja, så jag sprang. De hade lite olika grupper. Och så när de här riktiga nazisterna kom med sina gröna fanor med sån här arm med svärd eller någonting, som är riktiga fascister, då sprang jag alldeles ensam mot dem så här: ned med fascismen, ned med fascismen. jag gör alltid någon så. Någon sa att du slog dem med din handväska. Nej, nu blir det alldeles för mycket. Ja, men vad hände? Och då kom deras vakter, för de har alltid en massa sådana där funktionärer. Mm. Och sa, ni får inte vara här, det är en laglig marsch och ni stör och så. Men jag fortsatte skrika, så de bar iväg mig. De började dra iväg mig. Men väldigt, väldigt, inte alls brutalt. Jag måste säga eloge till våra nazister, att de är väldigt trevliga. Ja, men och det såg brutalt ut. Ja. Därför att de bar på henne och så hörde henne skrika mina glasögon, mina glasögon. Ja. För det var någon lustig kurre som inte var funktionär utan någon nazist som slet av med mina glasögon och slängde iväg dem. Och då reagerade jag. Visste inte vad som hände. Så jag skulle befria henne, så jag tog en tung kamera. Jag slog den på de närmaste. Mm-hmm. Ja. Och då hon skingrades, jag fick loss henne, hon kom. Ja, jag sa att allt är bra, du behöver inte bråka med. Och de var väldigt snälla mot Herman också. De sa calm down. Så allt som de skrev i tidningar var inte riktigt så. Nej, det var inte så blodigt och inte så brutalt. Nej. Men det här är ju en bild bara av ditt engagemang och hur Polen också ser ut idag. Om vi ska prata lite om historia då, som är ett gemensamt intresse. För här har ni nu skrivit en bok ihop och jobbat med den här boken tillsammans. Och det är just den här relationen Sverige-Polen som
kanske svenskar vet ganska lite om egentligen. Väldigt lite, ja. Vad kan man säga, Herman? Men det är tusen års relation. Krig och fred och kärlek. Ja. Den börjar på 900-talet när Polens första Mieszko, den första dotter, gifte sig med Erik Segercell, första sveakungen. Och sen den tiden framåt så förekommer det förbindelser på toppnivå, men också på andra nivåer. Och så är det olika krig. Men kontakten finns där. Redan under vikingatiden som var samtidigt så fanns det nordiska vikingar i bosättningar i Polen. Men du, vi har tagit fram, för det finns så många i den här tjocka boken man kan välja. Vi tog fram Sigismund. Ja. 1566 till 1632 levde han. Berätta om honom. Sigismund var Polens guldålder, när Polen var ihop med Litauen. Och Polen var ett rike som var det största i Europa, från Östersjön till Svarta havet. Och han var ju född i Sverige, på Gripsholms slott. Hans pappa var Johan den tredje. Hans mamma var polsk, Katarina Jagiellonica. Så han var en produkt av både Sverige och Polen. Mm. Och han valdes till polsk kung, han var i Polen. Och sen när pappa Johan dog så blev han ju svensk kung. Mm. Så att han var när han var inte ens 30 år, så var han kung över ett rike från Ishavet nästan till Svarta havet. Så det finns djupa band mellan Sverige och Polen. Ja, det var då. Men sen finns det en annan kung som vi bara plockade här, en som inte var lika bra för den här relationen. Karl den tionde Gustav. Karl den tionde Gustav förstörde alltihopa. Ja. Han kom ner med svenska armén för att han hade ingenting. Han måste försörja armén. Det fanns ingen anledning till krig. De bara anföll från två håll och skövlade Polen totalt. De förstörde över 200 städer, de sprängde 87 kyrkor, över 100 slott. De plundrade bibliotek och arkiv och skickade tusentals ton med krigsbyte upp till Sverige. Mm. Och efter det, sen kom Karl XII, efter det så återhämtade sig Polen aldrig. Mm. Det var första gången Polen hade blivit ockuperat av en utländsk makt, det var Sverige som gjorde det. Mm. Så att hela Polens guldålder gick sönder och de kunde inte återhämta sig. Och sen kom grannländerna och delade på Polen. För det är ju också så att det finns ju många missuppfattningar om Polen bland svenskar idag. Mm. Att man inte riktigt har förstått den både kulturskatt och det kulturarv som har funnits i Polen. Det finns fortfarande. Det finns fortfarande. Och att Polen inte är något östland. Ja. Polen är Centraleuropa. Ja. Om du rakt från Stockholm, rakt ner, så går du till Krakow. Mm. Det ligger alltså söder om och har alltid varit knutet till Västeuropa. Mm. Jag tänkte att om man bara går lite längre fram i tiden så tror jag att den här är ganska okänt. Kan man kalla dem Warszawa-svenskarna? Det här handlar om kriget, andra världskriget. Ja, under andra världskriget, redan före andra världskriget, så bland de första som kom till det fria Polen 1920, då när det började komma igång ordentligt, var svenska företag. LM Ericsson och andra flyttade in som de gör. Och så när kriget kom 1939 så var alla de här stora vanliga svenska företagen etablerade och framgångsrika. Så kom kriget, först åkte de bort, så kom de tillbaks under tyska ockupationen. Mm. Och då var det några av de här, chefen för ASEA, Sven Norman och Tändsticksbolaget, de såg plötsligt hur tyskarna, hur ockupationen, hur grym den var. Man visste att judar jagades och sköts och misshandlades. Men då hade ännu inte den industriella förintelsen inletts. Ingen trodde på det. Mm. Inte ens judarna själva gettot trodde att det var möjligt. Mm. Man kan inte göra så. Men de här normerna, de samlade bevis för det här, fotografier. Och kom upp med det till Stockholm och gav till UD. Och UD på svenskt vis, vi ligger lågt, vi ska inte reta upp tyska ambassaden. Så de gjorde ingenting. Och då togs det materialet till BBC och BBC sände ut över världen och började tala om 1942 om förintelselägren som man inte visste. Men det var alltså de här svenskarna som gjorde det. Mm. Sen Gestapo förstod att det var de som läckte ut. Så de greps, fördes till Berlin. De dömdes till döden med giljotin och satt och väntade i fångkläder. Men de skonades därför att Sverige köpte sig ut ur kriget genom att sälja malm och kullager och maskindelar till Tyskland. Vi behövdes inte ockupera. Vi var ockuperade egentligen, men utan trupper. Vi gjorde allt vad de ville. Allt vad de ville ha fick de. Och de höll fångarna här och leveranserna pågick. Om leveranserna skulle stoppas så hade de giljotinerat dem här. Och kung Gustav V och andra skrev brev upp på brev. Och sen strax före jul
44 så släpptes de, och då var Tysklands makt redan knäckt och de var på väg ner. Så att de här svenskarna spelade en stor politisk, diplomatisk roll, lika stor som Wallenberg. Som är helt okända jämfört med Wallenberg förstås. Liliana, vad är din del i boken? Vad har du? Ja, så här var det. Att, eftersom Herman inte kan polska så bra ännu. Så han har läst engelskspråkig och svenskspråkig litteratur. Och jag läste all polsk litteratur och återberättade för Herman. Det är första delen. Andra delen är att det är Herman som gjorde degen, kan man säga. Och på dagarna och på nätterna satt jag och stoppade russinen i kakan. Jag kom på massa saker som... För jag har ju läst polsk historia lite längre än Herman. Så kan du berätta om ett russin? Ja, gud. Ja, Sigismunds föräldrar, pappa skapade det här med barn. Ja, just det. Sigismund var en väldigt trevlig person. Han var visserligen varken älskad i Polen eller i Sverige. I Sverige var han för polsk och för katolsk. Och i Polen var han för tystlåten, kanske för svensk, för blyg. Och dessutom så var han före sin tid som pappa, för kungliga familjer, de lekte inte med sina barn. De var främlingar för sina barn, de var ordnade så de får gifta sig rätt och allt det där. Men Sigismund, han var riktigt modern pappa. Han satt på golvet och lekte med sina barn. Han flög draken med dem, åkte skridskor med dem på vinter. Hade massa sådana där russin till exempel. Ja, det var ett bra russin. För det är ju det man vill veta om de här människorna också hela tiden. Så vi har mycket sådana små russin. Så det är jag som det låter som russinen. Ni har haft roligt. Ja, vi har otroligt roligt. Vi har roligt hela tiden. Och nu ska ni turnera runt i Sverige och berätta om både russinen och degen här. Ja. Och boken som ju säkert många kommer vilja läsa, eftersom det här är ju historia är ett jättestort intresse här i Sverige också. Sverige och Polen, 1000 år av krig och kärlek. Och så fick vi höra om er kärlek också, vad härligt. Tack för att ni kom. Tack så mycket.